I år lägger vi fram en extra viktig budget. Det här är den budget som vi ska gå till val på. Och därför är jag väldigt stolt och glad att vi kan lägga fram en budget som ger viktiga investeringar för jobben, för klimatet och för skolan. Mot det så står ju regeringens budgetförslag som handlar om att istället göra ett 50 jobbskatteavdrag och ytterligare sänka skatten, trots att det inte har visat sig ge särskilt stora effekter i form av nya jobb. Tvärtom har ju arbetslösheten ökat med den här regeringen. Jag vill lyfta fram några speciella förslag som jag tycker är extra viktiga i årets budget. Det är dels ett paket för att ge 50 000 unga en plats på utbildning eller arbete eller praktik varje år. Här ser vi ju att allt fler unga hamnar långt från arbetsmarknaden. Här behövs det fler insatser från politiken för att ge dem en chans att komma vidare i livet och få den utbildning som krävs och få en plats på arbetsmarknaden. När det gäller skolan så föreslår vi en stor satsning på att ge bättre läsförmåga för våra unga. Idag ser vi hur läsförmågan sjunker år för år och det är en väldigt oroande utveckling som vi måste möta. Här föreslår vi fler specialpedagoger, fler lärare som kan hjälpa de unga. Vi föreslår att alla lärare ska få rätt att ordinera den hjälp som varje elev behöver. Och vi föreslår också att vi gör satsningar på att ge lärarna bättre kompetens och också högre lön så att vi kan locka fler till det viktiga yrket att vara lärare i Sverige. På klimatsidan så har ju FNs klimatpanel IPCC precis varit här och verkligen visat på hur allvarlig klimatutmaningen är och att vi måste komma med svar från politikens sida. Och det gör vi från Miljöpartiets sida i våran budget. Vi har ett paket på 50 miljarder kronor i investeringar och stöd för klimatsmarta alternativ. Där vi till exempel tar stora steg för att bygga ut järnvägen så att tågen kommer istället för att vi ska stå och vänta på kalla perronger på tåg som aldrig kommer. Och där vi också föreslår satsningar för att få ett 100% förnybart energisystem i Sverige under de kommande decennierna. Och jag vill också lyfta fram att vi gör en speciell satsning på att få fram hållbara biodrivmedel från den svenska skogen som kan ersätta och fasa ut oljan i form av bensin och diesel. Där vi idag har ett väldigt stort beroende av importerad olja från länder som inte alltid är helt demokratiska, så skulle vi på sikt kunna få en försörjning av våra biodrivmedel ifrån Sverige. Så att det är många viktiga satsningar som finns med i årets budget och jag är väldigt glad och stolt över att lägga fram en budget som vi kan gå till val på och vinna många väljare.